Hej och välkomna till tisdagssändningen av Prolog TV. Hoppas att ni har haft en underbar tisdag. Vi har haft en ganska stressig tisdag, men nu har vi lugnat ner oss lite grann och känner att det är dags att fråga er om ni har några frågor till oss. För det går utmärkt att ställa frågor till oss under den här sändningen. I chattrutan här nedanför, under bordet, är den. Eller hur? Mm. Har vi redan någon här kanske, Petter? Nej, inte riktigt än. Men när som helst. Så, vad ska vi prata om idag då? Ja, vi har en liten lista på grejer att ta upp. Men en sak som jag tänkte börja med är Open Space. Vi har nämligen gjort ett nytt grepp för i år. Ett nytt test. Och det är att vi kommer avsluta konventet med ett Open Space-pass. Det betyder att vi kommer ha en 2 timmar tror långt tror jag att det är, där vi diskuterar olika sätt för att göra det här ännu bättre. Göra alltså Live Sverige och Live Hobbyn lite bättre och utveckla den vidare helt enkelt. Och då kommer vi ha en bunt rubriker och spännande teman som vi kommer jobba med tillsammans på ett nytt sätt för oss på Prolog. Men inte ett nytt sätt att hålla konferenser på. Mer om det kommer ni få reda på här på Prolog och på invigningen och höra om våra fantastiska teman. Men börja fundera på redan nu, är det någonting du har tänkt på att det här, det är, om jag bara kunde förmedla det här till fler då, och kunde prata lite om det här skulle jag vilja göra för att göra Live Sverige ännu bättre. Då kan du ta med det till oss så jobbar vi med det tillsammans. Men nu är det dags för oss att kika lite på andra grejer. Och Martin, vill du försöka sno min mick? Ja, det vill jag göra. Jag ska bara ta den hela tiden. Absolut. Petter, är vi färdiga för filmen? Ja. Ja, precis. Vi kör en film. Det här är alltså en liten film som finns på vår hemsida som visar hur man tar sig till konventet från Stockholm. Till exempel, var som helst österifrån. Kanske kommer från Finland med bil. Ja, man kan lyfta den här vägen också. Eller springa. Man kör alltså längs med E18 hela vägen mitt in i Västerås. Man struntar i att åka av i början utan man kör rakt in via E18. Förbi massor av skyltar och andra bilar och gamla grävlingar. Och här händer det någonting. Avfart 134. Då får man använda sin blinkers. Det är den som är på andra sidan mot vindrutetvättaren. Så kör man av där. Kommer en rondell. Svänger vänster. Mot centrum och Aros kongresscenter. Man får akta så man inte blir påkörd här. Det kan vara lite lurigt. Oj, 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 oj. Vi svänger första vänster. Första vänster efter rondellen. Och här inne har vi en jättestor parkeringsplats. Och det är på den som vi ska parkera om vi har några bilar. Det är nämligen så att man kan stå där hela helgen utan att få böter om man har ett sånt här parkeringstillstånd. Titta vad fint där och vad glad man blir av att lägga det i sin bil. Och där lägger man det. Och sen så är man säker. Och det är alltså viktigt att man ser till att komma ihåg att lägga det här parkeringstillståndet i bilen. Och hur får man tag på det? Jo, se om jag kan göra det här med en hand. Det har ni förhoppningsvis redan fått via ert deltagarmail. Och wow, blått alltså. Vilken färg. Tänk om alla parkeringstillstånd i världen var blåa. Och det här är redan ifyllt så pass mycket att det står rätt datum på det. Men det ni behöver fylla i är vilket registreringsnummer ni har. Och det fyller ni i där det står registreringsnr. Nr är en förkortning för nummer. Och sen så då klipper ni ut det här och lägger det i eran bil. Och på datumet så står det 13.03.10. Så att även om ni kommer på fredagen som är den 8:e internationella kvinnodagen så kan ni lägga i det här parkeringstillståndet och det kommer att fungera bra 8:e, 9:e och 10:e. Har ni inte möjlighet att skriva ut det här parkeringstillståndet, så synd för er. Ni kommer få jättemycket böter. Det kommer bli väldigt dyrt. Det är ungefär 400 kronor per dag, tror jag. I böter. Det blir ju 1200 kronor i parkeringsböter.
Vad ska vi prata om mer? Jag ska prata. Ja, nej, förstås. Det finns parkeringstillstånd i receptionen också. Om man inte har en skrivare så kan man få ett av oss där. Vad ska du prata om då? Okej. Tack. Ta den då. Jag tar den. Ja, jag ska prata om sov. För er som har anmält att ni ska sova på konventet så har vi sovsalar som är på samma plats som konventet hålls, alltså på Kulturen, Sintervägen 6 i Västerås. Då sover man med ett gäng andra fantastiska människor i tejpade små rutor på och i de olika lokalerna. Mer info om det kan ni få i receptionen så ni vet var ni får sova någonstans när ni kommer. Men en bra sak att tänka på innan, det är att man kanske ska passa på att övernatta hos en kompis innan man kommer till Prolog. För det är nämligen så att vi har snarkfria sovsalar, några utav dem. Och man bör ju veta innan om man snarkar eller inte. Och vi har hört rykten om att alla vet faktiskt inte det. Nej. Det här är allvarliga grejer alltså. Mycket allvarligt. Så gör ett litet snarktest innan ni kommer till Prolog. Sov över hos en kompis. Se om ni håller dem vakna eller inte på natten. Så blir alla mycket gladare som sover i den snarkfria sovsalen. Tipptopp. Några frågor på det? Ja, och också kan man tänka på om man har en sån här jättestor luftmadrass. Och så kanske man har en lite mindre också. Då kan det vara bra att ta med en lite mindre. För då får fler plats i sovsalarna. Och färre behöver sova utomhus. Vad var det nu då? Ja, det var frågor faktiskt. Ja. Har vi några frågor från chatten möjligtvis? Nej. Inga frågor från chatten. Har vi några tittare ens? Vi har lite hemsidestrul, säger Petter här. Det behöver inte säga. Nej, men det ska jag inte berätta för er, säger Petter. Nej, han gör... det är hemligt. Nu... Ja, när det kommer ni inte behöva tänka på när ni tittar på det här i playback. Vad heter det? När det inte är reprisen. Reprisen går O-live. O-live. När som helst på internet. Har vi några tittare ens? Simon Larsson tittar idag igen. Simon Larsson, vilken klippa. Yeah. Ja, det var väl det då. Vi kanske kan ha en gäst idag i alla fall. Vi har ju en tittare som är här live and direct. Välkommen in. Funkisen i den röda hatten, Karl Nordblom. Tack, tack. Karl, är det någonting speciellt du skulle vilja berätta för oss? Just nu sitter jag och skriver citat som kommer att stå på namnlapparna. Jag hoppas att de blir underhållande och knasiga nog. Har du något exempel som vi kan förhöra redan nu? Nej. Nej. Fantastiskt. Förra året hade vi ju dikter från Tranströmer. I år blir det hemliga citat. Yeah. Väldigt bra. Ja, nej, men med de väl citerade orden så tackar vi väl tackar vi väl för oss för idag. Och ses igen imorgon exakt 17.30. Aldrig för senat. Glöm inte bort att ställa frågor i chatten och glöm inte bort att ta med parkeringslappen om ni kommer med bil. Det finns förstås även en jättesnygg film med en väldigt snygg chaufför om man kommer västerifrån, från Oslo och Örebro-hållet. Vi har ingen film för de som kommer med bil norr eller söderifrån. Ni får helt enkelt använda GPS. Det är bara att skriva i adressen. Där. Det är en sjö där, säger Petter. Ni får helt enkelt parkera med båten på båtparkeringen. Petter tror att de kommer västerifrån. Han kan ta och... Jättetrevligt att ni var här och tittade på oss ikväll. Vi ses igen en annan dag. Puss, puss. Hej då.